6254 eller 6280, beräkna y då x är lika med 4, så har vi i a först. Y är lika med 5x upphöjt till 2. Så y är lika med 5 multiplicerat med 4 upphöjt till 2. Så y är lika med 5 multiplicerat med 16. Så har vi y är lika med 80. 8 gånger 5 är 20. Är 40 multiplicerat med 280. B. Y är lika med 10 multiplicerat med rutan ur 4. Så har vi 10 multiplicerat med rutan ur 4 är 2. Så har vi 20. C. Y är lika med 8 dividerar med rutan ur, nej, inte rutan ur. X upphöjt till 2. Så har vi 8 dividerat med 4 upphöjt till 2. Så har vi 8 dividerat med 16. Och det är en halv y. D. Har vi y är lika med 2 multiplicerat med x upphöjt till negativ 1. Den här kan vara jobbigt för er just nu igen. Den samma sak som jag skriver x upphöjt till negativ 1 är samma sak som 1 dividerat med x upphöjt till 1. Så jag har nu 2 dividerat med x upphöjt till 1. Eller dividerat med x bara. Så har vi 2 dividerat med 4. Så har vi en halv också.